På morgonen hade Wang verkat lika fräsch och effektiv som vanligt. Hon hade druckit försiktigt, men Koivu och Bobonen verkade helt slut. Det kändes som hyckleri att döma Ström för att dricka under arbetstid när man själv inte var i bästa form efter gårdagens hålligång. Hakkarainen från tekniska som satt med oss i ruffen kastade en road blick på den slumrande Koivu. Dykaren och en annan kille från tekniska spelade kort med Tapio Holma i bakre ruffen. Micke Sjöberg satt på däck och gjorde förarens sällskap. Jag hade, förutom Micke, även bett Holma följa med, för han hade ju också sett Johas kropp före polisen. Det var ju fullt möjligt att männen tillsammans gömt eller sänkt mordvapnet när de insåg att det till exempel pekade på ett av barnen Merivara. Dessutom hoppades jag få ut mer av Tapio Holma under inofficiellare förhållanden än i ett förhörsrum. Jag hade haft bråttom på morgonen och bara fått en skymt av Ida. Samvetet gnagde. Jag borde förstås ha tillbringat gårdagskvällen hemma med mitt barn istället för att festa till med mina jobbarkompisar, men jag hade behövt deras sällskap. Jag kunde ju inte begära att Antti skulle förstå hur Pertsas raseriutbrott och avstängning hade känts, men mina kollegor förstod. Därför klängde vi oss fast vid varandra, och fastän vi försökte prata om andra saker som ishockeysäsongen som skulle börja snart och tv-program, hade samtalet ofrånkomligen glidit in på Ström.